Paulos barndomsvän som blev främlingslegionär och ägnade 5 år åt att kriga. Idag är han religionslärare. Och Paolo Roberto, värstingen som blev skådespelare i Stockholms natt, proffsboxare och programledare. Vi är väl exempel på det. Destruktiva ungdomar med lite drakar inom oss som alla åkte in och träffades. De värsta ungarna från alla förorter träffades på samma plats. Det var ju en smältdegel för att det skulle hända dumma grejer. Men det var ju mycket gemenskapen, alltså känna den här tillhörigheten till en grupp. Att man ställde upp för varandra, det var någonting som jag kände väldigt starkt för ändå. Ur de här kravallerna så kommer hiphop och graffiti, allt det kommer ju härifrån. Ja. Och det var egentligen ett element av en hel, faktiskt en hel ny ungdomskultur som föddes ur de här stämningarna som fanns här i Kungsträdgården. För att det var unikt på det sättet att invandrare, överklass, medelklass, underklass, alla möjliga typer av ungdomar träffades här. Liksom. Smälte samman. Ja, och sen var ju första gången politikerna helt plötsligt hade en dialog med 17-18-åringar. Mm. Det var ju tidigare så var det ungdomar, om det är de i politiska ungdomsorganisationer som varit 25-26 år. Mm. Jag minns ju, jag menar, det var något tillfälle när efter att vi hade bildat Non-Fighting Generation och allt det där, så tittade man på, då var ju Anna Lind och Beatrice Ask och dem, och vi var ju 7 år yngre om man kallar dem, det är ju gamla kärringar liksom, och de ska representera oss liksom. Så att det var också en ny grej, eller ett banbrytande, att man var ledsna på ungdomar på ett annat sätt, tror jag. Jag tror att när man börjar gå över gränser så går man över större gränser och till slut så tappar man kontrollen. Och jag tror att det är den egna drivkraften som finns inom människan som ändå får den att åka in hit, som ändå får den att följa med ner till Gamla stan för att fightas med skinnskallarna liksom. Eller vad det nu var. För det var inte alla som sprang, det var ett gäng på 200 personer, eller 100. Men resten stannade kvar här. Så att det var någonting som kom inifrån oss själv. Just oss som hamnade så jävla... Jag menar, du speciellt, Liam, som fick sitta länge i fängelse. Alltså. Ja. Vad tror du det är som gjorde att du liksom... Hela vägen. Jag tror att när man börjar gå över gränser så öppnar man upp sig för saker och ting i livet. Alltså jag ska inte gå för mycket in på andlighet och så, men det är så att en upprorisk ande som finns inom en, den växer i takt med att man går över nya gränser och går, går över lag och ordning och så vidare. Så att det är som någon, från början är någonting väldigt... på ett väldigt naivt plan blir någonting väldigt allvarligt till slut. Alltså, egentligen långt tidigare än vad vi tror, och vi tror vi har kontroll. Men det leder verkligen till fördärvet. Alltså. Jag hade aldrig kunnat tro när vi spelade in filmen vilket genomslag den skulle ha i Sverige. Alltså. Det var faktiskt helt absurt när vi åkte runt med filmen. Alltså hur, du var ju också med, Roger. Ja, det var sjukt. Alltså. Det var ju kravaller på Folkets hus. Det var ju liksom helt absurt. Brandkår och polis fick komma och tömma teatersalongen. Folk bara liksom... Men jag menar, ibland får man alltid fråga sig, Stockholmsnatt, liksom, var den så bra, inspirerande till våld? Ja. Men nu med liksom så här, lite, ett antal års perspektiv så tror jag att den gjorde en jävla massa nytta av att själv. Visst var det alltid killar som blev inspirerade och tyckte det var skithäftigt, framförallt ute i landet. Ja. Men överhuvudtaget så tror jag att de debatter som följde, föreläsningar, det jobbet liksom, kring våld och kring droger och gängbildning och allt som följde i samma mycket med turnén, både när vi var ute och sen långt senare, det gjorde nytta, alltså. Definitivt nytta. För man lyfte upp det här i skolan och man måste komma ihåg att under 85, 86, 87 innan det så fanns det inga diskussioner om de här grejerna i pluggen. Fanns inte det. Men det här med kungen i Kungsan då? De skriver alltid om mig, kungen i Kungsan. Vem var kungen? Ja, fast det var inte riktigt sant. Nej. Eller, nej, men alltså grejen att det fanns ju ingen kung i Kungsan. Men det var ju Expressen, om jag inte har, som de skrev om det första gången där uttrycket bara kom upp. Och det var en självutnämnd kille egentligen som sa, jag är kungen i Kungsan. Ja. Och jag minns, han är ju yngre än oss, så att jag vet att vi reagerade så här, förlåt, vilken jävla kung. Och sen blev det ju bara liksom så här.
Meda kom in och körde det racet, så okej. Okay. Men hur fan blev jag kungen? Det är så typiskt, för du blev det i samband med att det smällde och sådär. Och det är så himla typiskt, vad ska jag säga, nu är man ju själv så gammal, med vuxenvärlden liksom. Det är någonting som har gått fel. Vem ser felet? Jo, det är en person här. Ja, just det är han. Det är bara hans fel. Men sen i och med att media liksom utnämnde dig till kungen Kungsan, och jag menar, med tanke på att vi var ganska unga, så var ingen av oss som hade liksom varit så ork eller kraft eller mod att säga, men egentligen så finns det ju, man låter vara liksom. Okay, man försökte i början, men det var inte men det mediatrycket som var då också, herregud, Stockholmsnatt och allt det som kom. Men det var ett massmedialt påfund för att väcka intresse, tror jag, för det som hände här i Kungsträdgården. Jag menar, jag känner det, hur mycket man än blir förlåten och så, så någonstans så finns det allt. Det är ett sår i ens hjärta som alltid kommer blöda någonstans. Det läker sakta men säkert, men det är något, man förlorade sin oskuld på flera sätt här i Kungsträdgården. Jag känner att det såret är läkt i mitt hjärta idag, måste jag säga. Jag gör faktiskt det. Det kanske håller på att läka, men det kommer alltid vara kvar i mitt liv. Om det inte vore läkt i ditt hjärta, hur skulle du då ha kraft att vända dig ut i samhället med en hjälpande hand till andra ungdomar? För det gör du väl också? Roberto, du då? Du har varit i militär och allt möjligt. För mig är det här själsliga gudspratet totalt främmande. Men jag har ju också blivit jäkligt ödmjuk inför livet och sådär. Men för mig var det den här praktiska biten med att jag trodde jag var värst. Och bland de värsta, top 5 eller något sånt där. Så gör militärtjänsten. Militärtjänst, du var legionär. Ja. Det är inte militärtjänst, det är någon. Då ska man boxas med jävla gängledare från Marseille liksom, med X över ansiktet så här. Och sådana saker. Och då krymper man lite, sen så växer man igen. Men då vet man ändå liksom att nu har jag varit längst ner och nu har slagit i botten. Och därför kan jag bygga upp mig själv. Många av oss måste uppleva det här djupaste, svåraste, tyngsta för att där få insikten om vad livet egentligen är. Du vet, med min den här, när jag var så jävla knockad här för ett år sedan ungefär. Det var min fru vart gravid. Och helt plötsligt med den kärlek jag kunde se på min fru och min blivande son. Hela den grejen. När jag skulle tillbaka in i mitt träningsläger och banta och vara arg och slå sparring på. Det fanns inte där längre. Det hat som jag har känt så länge, det var bara bortblåst. Det fanns inte. Var det inte en känd proffsboxare som skrev en bok att den dagen han tyckte att en fågel sjunger när det var vackert, då visste han att han inte var boxare längre. Oj, vad vackert sagt. Det är exakt så. Den dagen du har... Ja. Riktigt är det. Jag förstår inte varför ni är så... gudsfruktiga, Roberto, oavsett om du tror på Gud eller inte egentligen, oavsett religion, så jag tror det är viktigast att ha en tro och att ha ett hopp. För att alternativet är uppgivenhet. Och då kan vi lika gärna gräva ner oss och skita det. Egentligen, alltså, förstår du vad jag menar? Du ska vara glad att jag och Liam är väldigt troende. Fan, vad intressant. Men ni får komma hem till mig och fortsätta den här diskussionen på lite pasta. Då lovar jag att ta med Bibeln. Den finns redan hemma. Ja, då så. Det fanns väl ingen kung i Kungsan? Det var ju kryllade av småpåvar istället. Det fanns egentligen aldrig någon kung i Kungsan. Alltså, någon som var någon slags bosschef eller någonting, det fanns det aldrig. För mig var kungen av Kungsan en kvällstidningsrubrik. Oavsett vem som har blivit utnämnd till kung, oavsett vad kvällstidningarna skriver, finns det bara en kung i Kungsträdgården. Ett lejon ibland krukor, Kalle Dussin.